Hej och välkomna till Aktuell Lelle. Vi ska börja med ett band som heter Fabulous Four. Oh, island in the sun, built to me by my father's hand. All my days I will sing in praise of your forest waters, your shining sand. When morning breaks, the heaven on high, I lift my head low to the sky. Sun comes down, my sweat with the earth below. Oh, island in the sun, built to me by my father's hand. All my days I will sing in praise of your forest waters, your shining sand. I see woman on bending knee, cutting pain for her family. Men at the water's side, casting nets at the surging tide. Oh, island in the sun, will to me by my father's hand. All my days I will sing in praise of your forest waters, your shining sand. I hope the day will never. Fabulous Four, helt utan mikrofoner. Är det inte fantastiskt? Jag säger att det är helt fantastiskt. Ja, kära tittare, som vanligt har vi fått en hel del brev från er där ni önskar olika popgrupper. Och många av er har önskat Sleep Stones, och här kommer de. I put a spell on you, because you're mine, because you're mine. You better stop the things you do, baby. I lie. Thank you.
Ja, programtiden är snart slut. Men innan vi slutar så tänkte jag bjuda på någonting alldeles extra. Lite lustbetonat ska man väl kunna säga. Låten heter Cool Jerk, bandet heter Nursery Rhymes. Jag heter Lelle Taylor, programmet heter Aktuell Lelle. Och vi är snart tillbaka, se oss då. Hej! Det här är Lelle Taylor. Först med det nya, och det nya är inget kul längre. Poppen som började som en kul utmaning av det gråa, vardagliga, trista samhället håller på att urarta till en milda grad. De nya krafterna säger att de har tagit över där vi har stagnerat. Men jag, Lelle Taylor, påstår att de nya krafterna rider på våra vågor. Alltså på poppens vågor. De utnyttjar bara för utnyttjandets skull. De gamla fina spelningarna på ungdomsgårdarna är nu ett minne blott. Nej, nu ska det vara mastodontkonserter där halvnakna, skitiga, orakade, drogade hippies lyssnar på halvnakna, skitiga, orakade, drogade band. Vad är detta? Fyra trummisar och en flummis. Är detta poppens framtid? Det är det här som kallas dans nu för tiden. Kära tittare, behöver jag säga mer? Ja, ni förstår själva. Här ser vi så följderna av den nya musiken. Ingen normal människa orkar ju lyssna på den. En annan effekt av flumvågen är att alla gamla fina band lägger av. Det här är bilder från Science Poptions avskedsspelning. I ran around the bank and I got info. I'm going down to the fishing pole. And what? You know the fishing all the time. Have been a
Till och med religionen börjar lägga sig i poppen. Och det är inte för att den skulle vara syndig på något sätt. Nej, utan därför att det finns pengar att göra i poppen. För även religionen behöver pengar. Det hela började med den franska nunnan. Ja, jag har två franska. Syster Sourire. Efter den sjungande nunnans genombrott spreds den religiösa poppen över världen. I Italien fylldes snart kyrkorna med pop. Salvation Army Week at the Playboy Club. All you have to do is come up to the booth and get a Salvation Army bond. I England tog Frälsningsarmén poppen sin tjänst. Här ser vi deras band The Joystrings vid deras nu närmast legendariska konsert på The Playboy Club. Och här i Sverige ska nu Anna B. Knox lanseras med hjälp av Jesus. Alla tror kanske inte på Jesus och Gud, men det får vi ju... Hur ska vi greja upp det? Det är bra att tacka. Jesus är allas idol. Ja. Det har ni kommit fram till, och det är alla överens om. Vi måste köra upp den grunkan som image. Och sen har vi ju då Roffe, va? Som nu... typ exempel på det. För han ser ju verkligen ut som man ska se ut. För attityd, eller... Tror de att vi har blivit försvårade? Det är väldigt viktigt. Man måste vara kommersiell. Va? Är det kommersiellt där? Måste man säga Jesus är kommersiell? Ja, men är han kommersiell till den publiken alltså? Ja, Jesus kommersiell. Ja, nästan spolar honom alltså. Jag tror inte, det har blivit en helt ny trend nu. Det är ingen vågar spola Jesus. Ja, det är klart alltså. Men jag menar nu inte att de skulle spola Jesus alltså, men de spolar oss att vi kanske har tagit oss själva på stort allvar just den här grejen som ska lanseras alltså. Ni håller på den här Jesusfiguren. I princip spelar det väl ingen roll vad det är för gud, bara det är någon sorts gud, va? Och snor lite grann ifrån hippiesrörelsen här. Så att det får en religiös kommersiell anstrykning, plus att det är inte allt för kraftigt antytt så att man skrämmer bort de övriga i poplägret. Det vore ju tråkigt om man skulle förlora en publik bara för att vinna en annan. Det gör man ju ingen förtjänst. När man nu sitter och funderar så här så undrar man egentligen vart poppen är på väg. Vad kommer hända på 70-talet? Vad kommer hända på 80-talet? Vi kanske kommer att få fascistisk pop som står på scenen. Vi kanske kommer att få misshandelspop med blod och död och giljotiner och hängningar. Artister kanske kommer byta namn från killnamn till tjejnamn, vad vet jag. Poppens färger som var förut så glada har nu blivit väldigt gråa och trista. Tänk förr i tiden när man hade pop i skolorna och pop nästan fanns på skolschemat. Nu tar vi och slår upp Sjösalavals på sidan 37. Kan inte vi få spela något för magistern istället?
Ja visst får ni det, men vilka är det som ska spela då? Vet inte magistern att Lennart och Kenneth och dem har blivit svenska skolmästare i pop? Ja, det har de, ja. Men har ni instrumenten med er då? Ja, det har vi. Och Lennart och Kenneth och dem, det är naturligtvis våra gamla vänner The Demons. På skoldanserna var det riktigt mysigt. Ingen fylla, ingen hångel, bara glad och trevlig pop. Och... Ja, ursäkta. Jag skulle vara här 8 över. Det är hon nu. Ja, men du måste ju inte sminket först. Sminket? Ja, det är där ute. Där ute? Ja, förlåt att jag stör dig. Ja. Fortsätt! Ja, som sagt. Bara glad och trevlig pop. 1, 2, 3, 4! Well, she was just a fantasy. And the way she looked was way beyond compare. She wouldn't dance with another. Ooh, I saw her standing there. Oh, she'd look at me, and I'd see that before too long I'll fall in love with her. Det var en härlig tid när popbanden experimenterade med schlagerartister istället för med droger. Fixa bivet.
släng. Slit och släng din festliga Cadillac. Slit och släng din fina båt. Slit och släng din toppen bungalow. Det skrattar jag på då. Om du tycker du är skön när du förstör varenda peng, så får det bli din egen business. Fortsätt slit och släng.